Idag är det äntligen dags! Idag ska jag berätta mina fem favoriter från årets Eurovision Song Contest. Och året är 2023. Tror jag. Och som vanligt så kommer jag beskriva varje bidrag med fem ord. Ah, nummer fem! Tyskland. Måste spelas på min begravning. Jag skämtar inte. Nummer fyra. Italien. Daddy. Daddy, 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 daddy. Nummer tre. Sverige. Detta bidrag lyfter verkligen taket. Förstår ni? Så. Nummer två! Slovenien. Jag känner mig otroligt kåt. Och sist och inte Sverige. Finland. Nå ingen svensk vinst. Så det var allt för denna videon. Tack för att ni tittade. Och ja.